Jag huxar nek om Guds dömar. Hur det hänger samman. Alltså, hvis man tänker Jeremia bok. Nu tås jag alltså till folk som känner Bibeln och har Lisiana. Okej? Jeremia röste, när God röste Jeremia upp att avvärja Israel om att ta synder var blinda så nekvar. Och han ber han i kapitel 5 färre och hittar jöknen bojen om man finner en rättvisan. Och han säger att om man så fann en rättvisan som tog Herrans namn i sina tungo, så var det bara false. Det var bara false. Hycklaroi. Falske var totalt spilt. Han vänt gode bättre och brände röjelse till Baal. Ja. Det är egentligen fyllt Baal. Vad är Baal? Till humanismen. Baal var tillbygging av människorna. Det gjorde så en mynd av en manne, en standmynd. Och det dreier sig bara om välfärd. Det dreier sig om människan var centrum och att det skulle ta det gott. Och ångande är gott. Men det kände inte gott. Det öttast inte hans lower. Det öttast inte synte mot honom. Och det var det som det gjorde det till dagligt. Det synte mot honom. Kände inte gott, nej. Hik? Och så är det att Gud begynner att ta sig om domen som ska komma. Det var herrlöjt till Babylon och Gud sände det. Alltså det är Guds dömer att han leter en fudgenda kommer mot domen som kommer att sikra dig. Gud kommer inte att välja dig. Fudgenden kommer att sikra dig. Och det var herrlöjt. Templet fullständigt tidsenyer och det är färdig. Och det stod så Jeremia profeterar om. Och vad hände? Folk inte bara spottade i han. De bläckade ner i en brunn och ditt med datten. För det lade Gud sände på ju. Och här var onkel svika profeter här som stod upp att och säger till haltan att Hanania han profeterar och annat vårt. Nej, vi skulle bara stanna upp mot dem. Herren är och så ju bla bla bla. Och så säger Jeremia att det falskt. God är inte känt. Du talar inte för god. Du kommer vara dig innan för 8 år. Och det hände. Så God gav tecken om att Jeremia var Guds profeter. Och att ja, och vad hände så? Jo, Nebukadnessar kommer här vid sin herre och teker Jerusalem, muren falla, porten springer upp och de vera så vustløyt och tralldom. Ja. Och tralldom gör så väl. Och det var Guds dömer. Och TV-showen blev det blåpa, det var krutsch som stod på. Ja. Och man läser östen till Jesaja till döms att Gud tåsar om han tåsar om sån vröjekøyrel moin. Och här tåsar han alltså om en kavhøytnan konka som han hötte vi att ösa upp och sända emot Israel hvis det inte vände om. God i himlen han sände han. Ja. Och det var inte det att God hade fyllt han. God är inte fyllt han kall i andan. Nej. Han var bara till. Och han sa folk hade vänt gode bättre. Alltså Guds folk hade vänt gode bättre. Och God sände profeter att avvara dig. Och vänta dig, ta inte om. Ja, så kom fortjunden in. Och han kom att öjlägga dig. Hikki? Sørste hest, ta drømte jeg om norra. Jeg drømte til at det var alt og i øyn og ljøsen loa. Og jeg så raketter og sprøntjinger, oljeskip, borpadlar, alt for i luften. Det var kolla svarte røyker iver ødel norra. Man kunne ikke lente i ødel norra. Og bøynte at nå til så krasja og farger. Det drømte jeg. Og jeg tog seg vi en unga mann, som halv normøver. Og han fortalte meg til han lurt etter en innsleden som meg, og han sier til at for nok snakken av en søgjane, i trusjonen alltid til halvfjersen, da har jeg en eldre kona finnes til å vite fra god, hun er seta under sjøen,
Eller var det med av det var inte. Men poängen var att han sa i pura klart i en sjön. Fra god han sa en flickvärda komma sunnan fra. Och han kom flickvärda nian i mitten Danmark och England. Kom bara point, han hade bara 8 gera och det var att spruncha. Och så släppte han en atombomb. Point utanför västerstranderna av norra. Och det kom fullständigt att ödelägga norra. Fullkomligen. Ja. Och så också säger ja, det är det som är drömt. Och point att när det kommer färger att krascha. Du färger är färdiga. Okra lojar är släck inte gå vid okra flåta, eller släck inte gå vid fiskemannen. Tar vann vid ångerna. Tar vann vid att ha fattakas då. Ja. Och det ser god. Han stinker in längst han kommer upp i Guds nös. Och han kommer att döma till för det. Ja, vad är det? Ja. Och sørste vik så hukte jeg et forskjellig ut av YouTube. Forskjellig av lutsen til kontroversielt. Ja, på en måte kontroversielt. Men jeg tror suttje på en ute. Det er som kristen nu i Amerika som sier at disse dømene som nu kommer man i Irakon tar slett ikke av tilvilt. Det at två flickvar inn i tvåbora torn og tar ræpla. Det er ikke en rævlig futjen det gjør, og vi det er skyldig, og altså nå må vi for at du varst. Nei, god er slett ikke at tar det så jo. Amerika er Guds futjende. God futjende litt, tvers til jøknen. Og her døy jo knapt 3000 folk som tvåbora torn. Big deal. Alvara tås. Her bygg var 300 millioner. Her døy jo 3000 folk. Det er ikke snakk om. Ikke snakk om. Det er ikke mer enn amerikanerne bomba i Afghanistan etter en natt. Det er ikke mer. Jeg skilte jo bøtten og konen. Og det skal ikke snakk om. Og amerikanerne drepa 3000 avfødt bøtten om dagen. Ja, det er mennesker i Guds egen. Les Jeremia kapittel 8. God har valgt Jeremia langt fra Maurluvi av. Ta han halkan. God har sier han og valgt han langt fra Maurluvi av. Ja, og ta jeg var 26 år, ta sier god ved meg, og han det vil 30 kommer det en son. Ja, og han var gitten ta jeg var 29 år holdt. Han var føtter ta jeg var 4 måneder i 30. Ja, fortalte god mer for 4 år og åren han ble føtter. God så han 4 år han ble føtter, og han sier åren til vi 30 kommer det en son. Men han ble føtter at han var 30, så han var et menneske fra Gytnei. Det er akkurat hva han er. Og til det som amerikanere drepa om dagen. Og i god skjer dømerne slik at sjå. Er det ikke rettvist at god dømer enn slik at sjå? Jo. God dømer enn slik at sjå. Altså, jeg ser Al-Qaida-mennene som kom flikkvant inn her. Tar kjent ikke god. Tar tilby alla er satan, tar fotler av etlen anton, tar fotler i hætre og etlen tog, tar slett ikke av gode. Men, hei Amerika, hilde fast ved Guds på, og hilde standard, ikke lova Barack Obama inn, og ikke lova humanismen at infiltrere alt, og hilde bøn lauliga i skolen, hilde Guds tutsi bovun hengande av brøsten i skolen, og hva mer skal man sige, ikke løft fostertøkko, og fordømt sodomi. Sodomi har ikke bare heim inn i skapen, sodomi har angastens heima. Angastens heima. Ja, tar gjør det tar loter som ikke var sømelig i stendig i Romerbrevet nøyt. Hatt det slett ikke sømelig. Ja, men så er det heller ikke sømelig inn i skapen. Hatt det har angastens heima. Ja. Og nu har Amerika de siste 34 årene lovgivet alt i møte godsloven, godsprinsippen. Og det er ikke ondalt i at
God teker sina verjande hånd bortur fra en sluken lande, og fudgjenden fer fruja resur, og fudgjenden røyser seg opp og byrjar å gjøre seg inn i Amerika. Sørste hest drømte trudjar alder som kommer skåla inn i Amerika. Den første kommer opp til knøyen i frelsesstandmyndene, som et symbol på Amerika. Den neste kommer opp av mine, og den tredje for høyt opp høttet og ta detter frelsesstandmynden. At det skrumsle, ja, at han stidger litt, at det herra, at det Semiramis, at det himmeldrottningen, hvis du spørs meg, at det ikke vi frelse, at det ikke vi kristendom at gjøre, at det han stidger litt, han da standmynden her, Jodamon. Ja. Skulle haft en stand, når det var skrattet, skulle ånga standmynd haft. Ikke en gang en standmynd av Kristus, det er ikke gjort av kristner. Det eneste som gjør av kristner, det er hvis de elsker Guds lov, og hun skriver, og tar hjertetalver av kjøttet, og tar daglige liv etter det. Ja, og kærlighet til Guds filter av Halliantans kraft. Det er det eneste. Så jeg vil si at det som hendte 11. september 2008, det var første altan i Amerika. Nu kommer vi kommer søtja altan nummer 2, og det kommer bare veksa. Og så kommer altan nummer 3, og hun kommer å splatta Amerika. Amerika fattelig. Ja, akkurat som Jerusalem, de vent og gode bætje, de får tilbya Baal, og tås av nekvom god, men det var bare uhyggelig. Det er akkurat hva det i Amerika. Det er bare uhyggelig. Du finner, altså det kan tellast hånden tar sånn og gods prætkommenner i Amerika. Ja. En dag i sørste hest, David Wilkerson. Ja. En dag i sørste hest. En gods profeter. Ikke en Baals profeter. Nei. Og det som hendte i Norra sørste sommer, her kommer knappt en pura svekur med over her, spranger rujtjeshuset opp i luftena, og skjøyter når det ikke var falt her, ræver litt, gyser litt, ja. Og kjente han god, alt døyles ikke, at jeg en sann og kristen aldri funnet på. Men, hvordan det ved Norra? Elsker at jeg Guds lov? Hvordan det vi fostertøkker her? Jeg kjenner en tryggvande gøte-evangelist som ferdig i fangsel for at stand utenfor et hospital og sier at det fostertøkker mor. Ja. For 30 år så han øtast han. Han øtast i det her for 30 år så han så hadde ikke funnet sted. Altså en lakning som har gjort slukt, han vært hivar og fangsel. Nu lovene brøtt der, nu stender han utenfor å si sannløyken, og han vil hivar og fangsel, for jeg behøver å si det. Ja. Med all normøveren tilby mammon, fullkomelig han alt, alla sånne hjertetråen sette av penning. Purasta 100%. Og lovgavene mer og mer sånn Norra. Du kan ikke lov å holde det utomøte. Det er ikke lov å kalle ting for sint til dømes. Allmänt. Det er ikke lov å si at sodomi er sint. Det er sånn det kosser, så er det ikke. Ja. Nå er så at jeg setter spørninger fram, og jeg vil bare vise av. Hikk inn i skriftene. Hikk i skriftene. God kallar fudgjendar til Israel sin vrøye køyrel. Sin vrøye køyrel. Som han kom at øse opp og sendte etter dem hvis det ikke vendte om. Men hvis det vendte om, så kom God sjåvan til at halda sånne verjan til hånd i tar. Ja. Så langt som Israel virkelig fylte gode hinnen øyne sanna, så var det tar fullkomlige
Owen på, som man säger. Och God gör det stärskar. God passar på att där gav dem goda konkar och det var ingen fortjent som konstant mot dem. Alltså det var inte chanser. Men God väljer inte ett folk som har vänt honom bättre. Heller inte följer. Nej. En sannor kristen finner ångande på att binda en bomb på en budgen av sig och gänga in här som säkerhetsfolk och spränga så i luften. Nej. Det är också blivit spurt om det här som är man vi tar jag säger att hade tor alltså vi står inte annars som tor det så tor jag det. Men det är så ena som inte vi. Det är tor jag säga sannolikan om så ingen tor jag säga det. Det är det som inte vi och Janna. Det är så alltid lösande. Uppenbart är det ingen i landet som tor jag säga näka som helst. Tor inte kväck från ökron. Hej det hänt som i år hänt och Aulasöko vi gay pride i förrjun hej det knappligen i hänt under 2005 så är det så 1500 indignera i kristenfolk av göten i havn och röpt ett rämaskrutsch här tar ångast och söjma men nu och jag kan fjällmillarna kringvarp socialen och dimmalatting och internet och anna bras så är vi blivit dagliga bombardera man kan inte köra upp där från utan man ska få en stickpillare från Satan om det att det som God kallar anstigeligt och synd det ska vara naturligt och lustar du nu ofta när jag tog och läser nu lite till den bibel så blir du smittad av tog du kommer till sista halta det ja och att gånga fram och kärlekans namn har inte kärlek har hyckl. Humanism är inte kärlek, humanism är en lign uppur helvete, hon är hyckl. Ja. God kommer inte att välja följa nu. Visst det att lät, jökna förra och frutgeva sodomi. God kommer inte att välja följa. Nej. Guds kända båt, du ska inte driva hår. Ta in i helt så eller något annat. Det är bra än bara till ösnen ta bor ösnen ut incest. Men så sannolikt ösnen sodomi. Sodomitiska center. Ja. Och till vita vad det är till allt som är onaturligt. Det tar det flera folk samman och kvart vad det. Ja. Och ösnen tveja samma kine. Ja. Och folk ut där ger öarna på sig incest och det pura rätt. Det är så anständigt som det halta det vara. Men vid det kvärt ta i sodomi kom ju jöknon. Så var det folk som spilt till Lloyd alltid efter en era grönt så att flyta. Ta nästa grönsan till vilja flyta till dömes man ser under skolastov och här en lärare som får ho av en drönge eller en agent och det var ett person Kina och så är det teater som man spelar vid teatervårst och så först är han ganska 14 år men så knappt är han 12 år och så har man någon norskt vita och så blev det spännande och vet att kvart hade man långt att säga och i populärum soap operas i Amerika. Akkurat det som vi säger här. Så som tangerar vi incest. Där man färna spelar vi. Och i Danmark och Tyskland är man långt färna spelar vi Jorasex. Då var vista av mainstream sändningen mellan klockan 8 och 12 kvällen. Skriva ett hand i Möllerskotelmoin för en halv år sedan. Han ötar stivta. Och det var inte vust fram som något anständigt. Det var vust fram som något, ja, bara örvelse, spännande. Så länge till Danmark kommer, tog sig god nöj i Danmark, god stövmar, god vröjeskaller kommer så sannolikt över hästar ute i Danmark och Östne. Och till rättvust. De få att det som de själva har bi om. Från Guds hand. Ja. Och jag också Östne om
Att och uppenbarelsen man läser domar, Guds vrøyeskalor og øysene tar i god dømer skøtjene miklo og uppenbarelsen og atjan. Hva til jeg ta i himmelen nå? Halleluja! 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 Ja, og de prøyser gode for hans rattvis og dømer. Hans rattvis og dømer. Prøyser de gode for øysene jeg gjør det. To. Bæg i åren og 18 år. Ja. Og til akkurat det. Til akkurat det. Armageddon kommer å hente. Armageddon enden av 3 veraldabarda jeg trygg vi. Og sambarst som profetien og som norsk kone i 1908 trus, og en halv 5 år gammel norsk kone. Hon sier til at 3 veraldabarda kommer å være verre enn nekka anna krutsk. Alt andre krutsk kommer å virka som spel at de møter tøykrunnen. Det kommer å være så rævligt. Og hon sier, altså, ja, det altså hennar år, det ikke skrift, det ikke høyla skrift, men hon sier, og i profetien, at vi kommer å være rikt opp om det tøyna krutjebiljar, det kommer å være så rævligt, det kommer å være et atomkrutj. Ja. Og vi kommer, ja, og her kommer det inn, hvor du folk snakker om vi skulle være rikt opp æren trångtene, eller midt i trångtene, eller 18 år. Altså, jeg vil si til lukka mykje. Det akkurat lukka mykje, men vi skulle være rikt opp. Vi skulle være rikt opp. Og til anna først, æren trångtene, eller midt i trångtene, tog jeg at sørst i trångtene, ta i Kristus kjemenir at det stående 7000 rydje, ta skulle vi være vi. Ta skulle vi være vi. Les Zakaria 14, les Judasar brev. Vi honom allir hinner høyla av hansara. Hinner høyla av hansara. Alt tei høyla av hansara. Videre tei. Det ikke ønklaner. Nei. Så det steg allir hinner høyla av ønklar hansara. Men hinner høyla av hansara til his saints. Til vit som tar av være borstu fra til rævlig trångtene som tar av gins fyrir seg hjørne. Og til Guds fotle dømur, rattvise dømur iver alt de som brekka av hans frelse. Tenker man loja kolossala trångt av hjørne. Ja. Det blir fullkomlig kaos ta. Og så enda da vi Armageddon. Hva er det? God sjálfur kommer a krøtja og Gog og Magog og hala da oman av Israels fløtter, og her skulle komme 200 millioner hermenn ur Estre til Kina, til ikke annet land som er så større her. Og tar skulle øysene komme om han her, og god sjálfur skal berjast vid tøy, og han skal rota der ut. Fullkomlig, ja. Ja. Og hvordan? Jo, og i sørste løtto, ta i Gog og Magog til alt Russland. Man kan ikke ta som Sovjetsamveld til langkur. Tøy betur, god her og lov. Men ta i en her, og ta i en fotler i bomben, skal jeg si der. Atombomben østene. Og Kina så oppdubba som det kan være. Ta i for alle å komme her, og aller helst Amerika østene, skal nok ha sin finger. Hvis ikke Amerika tar i fatle, kanskje Amerika fatle. Ja. Det er ikke undra om Amerika vil fatle. Du Amerika, jeg slett ikke nevnt i sin krøynen her. Det er bare Gog og Magog og Kina. Og jeg sa nemlig en bleie for bare en måned siden at Putin og kinesiske løyeren som ikke minst navnet jeg har bort nå, Tøyre har haft fund om at vi allierer. Og det er akkurat hva det du. Du sørst, Tøyre allierer. Ja. Og Gud skal krøtja Tøyre om han av Armageddon. Og her skal være et blåpe. Og et så allmektigt blåpe. Og vet at hva det krøtja må hente Arren. Altså her det som henter her til at ljus og myrskur stutast og myrskur vil
alltså antikrist herravälde ta ver knust tog att Kristus skal øya antikrist vi bjarsløyka komu synar og det tar han stod nere i oljefjallet Zakaria 14 og det skal klauna helten mot norr helten mot sore ja og han skal genge inn man etter oljefjallet og jødene skulle ha byggt tempel etter og Estorlie som skal være låka inntil prinsen kommer Esekiel kapitel 44 det skal ta være åpna du tar boi etter prinsen tar boi etter Messias ta skulder hava tidsi vi antikristi og gjerne tjei og men mitt i trångtartøyne skal han brauta friaravtalene les Daniel Nuccio han skal brauta friaravtalene og du varst ja og han skal sette opp anstikt øyengarinnar og i den høylige stegi ja Jødan gjør så klaran til å bygge tempel etter og til å være byggt rattelig kjøtt alle tingene, alle prikkene er ferdig å komme opp på plass ja så takk Gud for at ta han dømer så dømer han rattvist og legg også til mest til at Kristus kommer at øya altså utrota antikrist og allan hans her her kommer blaue skal komme opp til bakslen av hesten og tar skulle være nästan ett år om att rota alla kropparna och allt maskineri och allt borstor och ta skulder för att smuja plöjön borstor svörnen och vapnen spjauten smuja plöjön borstor alldeles ner bränt och sprangt och tankson och neråt med flickvarnon och alla jättene som där finna tar som där vara fria rutja gör Kristus kommer att vara konkur i Jerusalem och i 1000 år framöver Satan kommer att vara bunten Antikrist och allt hans härska liv kommer att vara splatta av Armageddon halleluja jag säger halleluja ja halleluja Guds bok säger halleluja och Guds bok prisar Gud för hans rättvisa domar ja och så det är bara vänta om till tusen lust efter mig och efter en utförhållad humanist så ötas du säkert i till att jag säger tack Gud för hans rättvisa domar ja kan jag att se nejärslig människa någon kan jag att lyssna nejärslig människa det verkar och Jesus frälso det valde helvete det valde att tjäna Satan det få här efter tack Gud för hans rättvisa domar ja och så gånger moderna människor bara och huxar om tröjene och så nejars kvällen här och allt det här och ditt och datten så sjuka människan kom här Jesus tack Gud för det ja ta i norra som blev bomba av en atombomb utanför västfronten av norra ta för det vara kav i färgen det drömt ju och stövan kommer att vara tann i färgen av snö att vi har ett allvarligt äldre problem det kommer att vara så nägg äldre folk i färgen och det kommer att vara mörlemmen sjuk sjuksjuk och bära tablettasker av ögonen och öronsläa och det må flickvast histopist till att bötas på allt sjukt till ungur längsen flotta land någon så är ja det är procentvis ett neggförstörst tal av gamlo och som landet släcker ju rattlat upp i halta och som det ser ut så flyttar flöjre föringar ut till norra att arbeta nu fyrvärande fiskemen fyrvärande skiparar fyrvärande förskipare för styrmän och allt det där det är inte gera till där för
Okra lojar slags gå vittar. Nej. Okra lojar bara gå vi en utvalda elit och sur i havn. Som pallar bara runt allt andra ska hålla uppe och det som slags gänga. De bøynene kommer brottene undan deg og tykker at dette pladask nyrettur. Takk og lov. Takk og lov. Ja. At det korrupt. At det botten korrupt. Og at det etter bøynene undan seg selv. Ja. Det akkurat hva det gjør. Halta det at amerikanerne tar blev vi snakka om 9/11, 9/11, det så sint i okko 9/11. 3000 folk døy her. Og de drepa 3000 foster om dagen. Att det inte snacka om att det så två bara tornjar point. Det einaste som tar alltså ilte av att två bara torne dotter ska se att vad det är. Det är att det var så stort knäck i att torra stoltlöjka. Att det var torra stoltlöjka. The American dollar och som stod här som två folktecken upp med himlen vid det starkare än god. Vi pörsnackar om god. Nej. Ja. Och nu har det lagt akkurat anskrämliga minnesvärda av grundökje här som tvåbora torrene dott nyer och tar sig att de skulle bygga sig upp starkare än det var och arren. Det kommer inte släcka att göra. Nej. Amerika är färdigt. God kommer att lätta trutjar vämliga alderskål in i att det anskrämliga landet. Ja, att det är sint, att det är ett Sodoma, att det är ett Gomorra, att det är ett Babylon, allt som det är i det. Ja. Det här var våld till underhåll. Det här var favoritprogram i Oprah Winfrey, en totaler satanist, New Age guru pack. Ja. Och så ser underhållssändningarna här som de tar folk fram som klandrast alltså av scenen och så att Jerry Springer och allt det där. Jag vet inte allt det man flöj år sedan man såg några sort men jag var ju där jag ser knockout till jag vet vad det är fullständigt sjukligt purasta och det är det som folk inte stått lägga sig av. Ja. Och en sån evesvimmelse av ödlon så det mytiska material porno och ditt och datten som Amerika gånger 8 som är störst utflyttare av hemmen. Ja. Och kristendomen här i han är mer och mer korrupter sista 30 åren och där är han så total korrupter. Ja. Jo, det finns kanske undantag som är som röjnar halta sig röjnar men de flesta av dem är tar älska mammon och tar tjäna skulle öjdas för att tjäna god i Guds namn men till er bära mammon till ödjan mammon. Ja. Det är bal. Att det är Baals kyrkor, det är megakyrkorna. Ja. Joel Osteen och T.D. Jakes och allt det där patchar i det. Att det är Baals tillbegärare. Ja. Och tar driva gant. Tar här ytterligare antar i sig. De flesta av dem. Ja. Det är 24. Och nej, jag hugde efter YouTube. Öliga nu som i 2011 har finns visioner och drömmar i Amerika och ösne rönter och profeter som folk har aldrig då äldre män alltså som över har sagt nu för att tänka hämta
sommerøysene som satt og bant av en tvøyboratorne dott og at tar hadde sett tar gå ut grønner om det tar hadde sett akkurat. Ja, til dømes han selv David Wilkerson, han säger stort av en tvøyboratorne dott at god har sagt vi han at akkurat kommer hända nu helt kjøtt som kommer gjøre til at han amerikanske økonomien kommer detta och kommer omkant att komma fyra chatter. Och innanför det samma år hände att det är vid tvåboratornen. Ja. Och så är amerikanerna blivit så krampaktiga och bängner tar skulle må välja sitt system att tar må sätta ett så dårst apparat upp som kannar kvörst människa så helt rävliga väl vi akvarium flowvatle det var det sankar så rävligt om det så dårst det har varit det fallt kär point det var det eiga resurser in det var det har inte rätt det och det så tänkande för landet tar så bängner och så var det har där ansett en rikva trätt av politistyrke av hemligen agenton och allt det här. Alltså Amerika är simpelt en stunche. Alltså en risen stunchen och han kommer att detta. Här han vänt om att till en levande god hade då för att gräva framåt grundlägena så som man gör från 1624 eller när 1646 eller när det var från George Washington och tar flera av de grundläggande mannen här tar frälster men evangeliskt tryggvante alltså ordentliga tro på det alltså ja bör bibeln allt och utvorst tro och kvar i Norge bibeln det var grundsteinen i Amerika men så det bara blev spilt upp efter mer och det är det har slett inte kristland alltså slett inte nej men här är en kristen folk in i här ja rättliga nek och öliga nek och ösni i öllum västerländska landen men vi tar dom för framman till norra Danmark, Sverige och Bretland och vi kan inte atla vad som händer i Tyskland helt ärligt jag tycker Guds domer i Tyskland han simpelt utsätter som det ständer nekvast i Bibeln det var det drallar men det kommer alltså 100% ja faktiskt hvis jag tänkte att den här drömmen eller profeti till 5 år gamla norska kon hon säger att 1803 Hamsberg det ska inte vara levande i Västeuropa och i Europa och Amerika det ska vara allt ska vara det ska inte vara möjligt att växa det ska inte vara möjligt att det ska ett äpple allt är lagt och det ska göra till att vi i Västeuropa Europa och Amerika skulle vara nöjda till att flytta ner i Karibiska havet och forskjelliga öar som någonstans i Afrika här som allt är avspilt. Nu säger vi nej, jag vill inte ta över lite upp till Malta. Ta vi ju bit upp. Ja. Men falske alltså. Och tej falken här, det skulle slett vara slett vill ha det alltså. Nej, för veck vet du kom till var slett gå i jocken. Ja. Så här sägs du. A falske ta kvita falske som har brett sig upp och har koatlan heimen. Det kommer att vara aller lagst. Det kommer att vara alltså bottnen av bottnen. Det som inte kunna finna ett plats av jörne att existera i. Alla tycker att villa här, tycker att stora Mercedes-bilar tar kommer att vara uppkolla här ska se det kon. Ja. Tid som överhör kunna gänka alltså att han har allt det där hänt. Ja. När jag har drömt först för drömte det var i Sheffields. Jag drömte trutjar allmäktiga alter alltså showaralter skåla in i färger. Ter dekka av nästan till högsta fjällen alltså. Ja.
och där skåla och simpelt alltså längt upp om alla bygden där. Och så drömde jag teater i 2009. Då jag bodde i Skåpon, då drömde jag teater. Allmäktiga alter kom åt den av sjönen. Helt rävlig hoar, 130 meter hoar, ger så väl. Det var och så tar det räka land så för det längt upp efter alltså. Ja. Och jag minns det att ut i drömmen som drömde ut i Skåpon. Ta var jag upplevde mig i Paris. Och här kommer den altan. Jag upplevde mig i Skåpon. Jag kräkvar mig i tjattlaren. Jag för ut i ett hjörn av husen. Det visste jag så den altan för att komma. Och jag var det var jag måste hålla fast i ett rör och i en radiator i tjattlaren. Helt fast var det. Men jag visste det var det helt ingen chanser. Allt som var under, allt som splattast. Ja. Och så har vi också drömt i år. Akkurat det samma. Alltid. Ta var i Hetland. Jag och sonen var för till Hetlands av en grunton. Och jag visste att nu får jag så allt när det komma. Och jag begynte hitcha. Hva skal jeg krekva med? Finna mig ett hjörna av husen och kanske till att ta i allt han kommen hos skål in så kan jag rösa mig upp att det. Ja. Och alltså hemmen kommer sig gänga under vi hur så heter vannflow att han kommer gänga under i älte men det som är tycker så här allt när som jag har drömt pappan rösten drömta allt skåla alltså tsunami alltid utan av haven skåla in i färger allt husen under ja och det som är tryck till är bäge god alltså alltid av godlöse alltid av shit alltså ordentligt alltid som kommer till att fjällmillan här och det varst du måste simpelt en skira till av för att du vill varvådast röjner till att du måste kräkva det för dig ja apropå för ner i chattlaren alltså du måste bara vara för självan för en större part eller skira till av för att du lucka ögonen släck läsa det släck tacka vitt alltså men det kan också vara och så sannolikt kan det till att det kommer att vara sådana naturkatastrofer meteoriter och jordskälv alltså jag hörde ju en profet i 2005 och en som heter Samuel Doktorian han är trobåare i Israel han är så alltså enklare att kom till hans 8 ferier och den sista sjönen han är finns här det hade 5 enklare visdomen att tar 5 kontinenter jag gör nu och Israel då man som kommer att komma man över ja om man över Atlanten och här mitten öliga vannflöjor och rävliga jordskälv och krutsch och jordskälv ända i Europa han säger att Eiffeltornet kommer att största Schalt Eiffeltornet i Paris som är steg nu i 230 år då kommer detta ja så att det är allt när jag drömt det kan gott vara meteoriter jordskälv atombomber som sända vårt rävliga alldeles som färdast vårt vi när rävliga fär och som skålar bara in till vårt ja i 2008 drömde jag östne ta värre i tog drömmen och var i Västmanna och så satt ni i Fuklafyr falskene var då hjärtkypt de runn och öll och strøy på vis de skulle renna nian i fjällene till onkrar rävliga alter skulle skåla ner i landet som jag hade sett i en buss och bussen för att köra ner till en sån svinkande väg nian efter
Men rann bara som allur. Och det rådde om att komma sig så högt upp i fjällene som möjligt till att komma att vara ett ivesvimmelse här nere här som att falskene bo. Och det som är trygg vid det är ett ivesvimmelse av lorste, alltså lorste, jag säger ivesvimmelse av silöse och lovlöse och bara korruption, alltså spittling, total spittling och det som är till akkurat som tar i Englander hala och lott och ta ut ur sådana och kommer han säger skumtat där, renn, alltså bjärga där nere i fjällene, då var det är som är bjärga där nere i fjällene tog jag dömer för att komma till akkurat det, jag ser allt när det var dömer, ja. Nu är det bjärga sig nere i fjällene, kvart betyder det, nu är det skjera sig av, nu är det färg i bön, nu är det söka god, leva god den är, akkurat som Moses för nian av Horeb, skjer det av fra falskene, kjenn god, les hans åren og liv honom nær. Vi er klare til å rikte opp, vi er klare til å være riktet opp igjen nær som helst. Det er det som er. Det er akkurat det som er. Det er å være klare til. Ja. Vi er klare. Matteus 24. Nu är det väl klart. Ja, alltså är det någon som har drömt att här. Om massa flowen här. Jag drömde det östnöarna för varje avvik. Och knapplega började hävi att knapplega spekla började bara att komma såna flowen. Det var inte som en alta, men det kom lungst. Det kom snedjan in, knappeligen så vaks alltså vannstandard vaks så helt öjligt. Dupp uppåt och det skålades längt in i landet. Det var husne begynte för under. Ja. Och det är ösne till lunska. Till snifunti jag satan. Vi tålseme. Det är att som jag har sagt ett år ut ur djävulsens trante. Du finner inte det i Bibeln. Nej, det är godläst år. Och tack inte vet du gå. Tack inte vet du. Inte tala du för tålsame. Tålsame är att du inte ska avvara folk om sin. Att allt är bara jag kan allt göra samma. Nej, det kan ta så en dans mycket. Du ska leva rätt. Du vill inte riktigt upp igen hvis du är en lovlösingur. Vær bort fra mer allar tid som virka misger. Lever du i synd, oomvendeliga, lever i synd, så vil du ikke riktigt opp igjen. Nei. Det er det. Ikke? Matteus 24:42. Vet ikke tess vegna. Tog til vite ikke hva tøyma herre tikkara kjemur. Men vet i hette at fægir husins hei vita i hver økt tjauren ville komma. Ta vildi han haft vakt, og vildi ikkje haft løft husut a vera bråti upp. Tess vegna veri tid østum sem røyjar, tog og en slukun tøyma som tid ikkje halda, kjemur menneskesåneren. Ja, han kjem knappelian. Han får komma kjøtt hit. Nå alvara tås, I sier dukken da. Ja. Overat oss. Det var klarer. Ja, jeg nevnte Jeremia bok. Nu har vi bara sli upp her. Og I King James Jeremia 8. Ja. Ikke? Jeremia 8, långt på bøyna veien, altså. Herren börjar tala till hans han akkurat kattland vårt till att uppenbara sig för någon. Say ikke I badna. Verse 8. But the Lord said unto me, say not, I am a child, but for thou shalt go to all
that I shall send thee, and whatsoever I command thee, thou shalt speak. Jeg skulle telle det som Herren bei hon at tale ontjanna. Be not afraid of their faces, noi. Ikke vera bensje for trafjesun, for I am with thee to deliver thee, saith the Lord, to ye vitt her til dess at utfria til, at bjarga her, sier Herren. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth, and the Lord said unto me, behold, I have put my words in thy mouth. Hallelujah. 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 Yeah. Hatt upplevde jeg når jeg var når i solide gloria og når jeg var 15 jeg skulle tale. Jeg var simpelthen så bensin. Jeg var så grønner. Jeg har på en dans vi ikke var bensin i det. Tema var at ungen torra be med tala langkur. Det tog jeg teir i bensin. Ta var jeg bensin. Jeg var bebbarat hvis jeg skulle tala. Jeg nesten skrepena. Ja. Men nu det bebbarat a be med tala. Det var faktisk skrepena. Ja, det. Men jeg Herren narst vi min mun til ferna. Jeg får nere knæ i en bønarum. Jeg var så purasta for jonkun. Be til Herren om å styrkja meg. Gjeva meg et år. Og Herren kom til mun. Altså han var her. Og han narst vi munnen kja mer. Det minnes du vel. Han narst vi min mun. Altså en fysisk nærsting kom av min mun og av kjolkan. Lukka mykje. Det var så til han. Nu vi her. Og 2012. Og til alvorliga sætjer vi standa i 4. Førjar skal åpenbart gjeras til at Sodoma tikkara lost endara sjore tikkara kauhøyten og djevlar av tinkje hvis tid pressa hatt i jøknon ja så hava tid stempla tikkara billett øynvis billett til helvedes. Det kan jeg fortelle deg hvis det skjøtt ikke vend om men det var ikke at det gjerra ta nei, tar det langt og farne i omgrønsene bei det som gjerra såret men så sannelig også det som er hona utøy det er også farne i omgrønsene ja ja Konkeren i Sodom og frelstor nei, det vil han ikke nei så alldøyles ikke utan han så digsle vender om og det gjør det han ikke ta for han aller helst ikke gjør det helter nei men nå halder vi dere til Guds år lett dere ikke gjør ja jeg fra vers 11 Moreover the word of the Lord came unto me saying Jeremiah, what seest thou? And I said, I see a rod of an almond tree. Then said the Lord unto me, Thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it. Jeg vil skund under mitt år for at utinna te. And the word of the Lord came unto me the second time, saying, What seest thou? And I said, I see a seething pot. Is such a sjående pot. And the face thereof is toward the north. Sart du? Ja. Herren viser hon hva han får gjøre. Then the Lord said unto me, Out of the north an evil shall break forth upon all the inhabitants of the land. Ja. Ja. God avgjør det her. At det falt ikke ferdig strikene. God er givet jo anna tøy. Og de vil ikke vende om, de færa langur og i sitt godløse. Ja, tid av be om at de skulle så sannløst få at det det som God sier. Og så sendte God en fortjenta i Norge. For lo, I will call all the families of the kingdoms of the north, saith the Lord, and they shall come. Jeg vil råpa eller kalla og atler familjen av kongadømen Norrsins, sier Herren, og tar skulle komme. And they shall set everyone his throne at the entering of the gates of Jerusalem, and against all the walls thereof round about, and against all the cities of Judah. Ja. Ja. Ta han ikke lyd a kalla seg Guds folk til. Man synda så ytterlig mot gode, og nu har God bare bestemma vårt kvett. Jeg splattet tykkun. Altså, jeg splattet tykkun. Jeg sendte tykkara ringast og futsin der. Kongar som ikke kjenner meg. Kommer Norge. Jeg har aldri uttara hauk torra. Jeg har aldri uttara torra koma et.
utinna moinar dømar imot tykkun. Det stendur i nästa vers. And I will utter my judgments against them, touching all their wickedness. Og jeg vil med alle mine dømene imot tøymun, vi vujandi allare tåra vansko. Who have forsaken me, som have overgivet meg. Det akkurat hatt i høtto, og til takka folk evrig det. Ja. Bispor, Falkakyrkjan, allt detta tinge og lojarne i landen her har overgivet Herren. Det skal det bare halsa det kunne sige. Ja. Ja. Hei bispor vil Guds mævor, så har han haft tale et. Lukka som hans nær salta i presteren gjør det i Ålasøkko. Men jeg har ikke en hårst okkara bisp tale 8 år og i møte sin til sønne han ble bispor. Ikke 8. Ja. Ikke 8 et øynast 8. Hørte meg gamle, så blir det bare pent om å vende om. Det blir det pent om å vende om. Du har sikkert en gulla fittur, pene mævor, ditten og datten, falkalier, ditten og datten. Men du har fullstendiga saltleisur, fullkomliga saltleisur, du har den klovnur i munnen eion. Ein synergi klovn, tverstur jøknum. Ja, du har den falksins klovn, du har ikkje en Guds prestur. Jeg skammer stiv det gamle. Det sier bare akkurat som er. Ja. Who have forsaken me and have burned incense unto other gods and worshipped the works of their own hands. Da hadde brent røykelse til æra godar og hadde tilbyr versen av sin egen hånden. Det er det som folk gjør i det. De tilbyr sin bil, de tilbyr sitt arbeid, de tilbyr sine telefoner og ditten og datten, sin store hus. De er fullkomliga materialistisk. De tilbyr mammon, de er tåra god. De er bals tilbyrar. Ja. Og tåra kristendommer er et skæl, er et øyte, det er fullkomliga viringslest, meningslest. Onga viring, onga mening i høvur. Det er ikke kristen landlånker fyrir, slett ikke. Nei. Ja. Og skulle vi nu gjøre til Sodoma, så er vi ferdig. Så kommer god å splatte okkur, skal bare fortelle dere. Og ja, altså, jeg blir ikke klokker til det kommer. Ta i suttjeta, for jeg at leva så langt at i suttjeta byrja at henta. Ja, så sier jeg bare hikk. Nu kommer Guds rattvise dømmer. God dømmer rattvist, takk og lov. Det skiljer honom. Ja. Og ta i god dømmer, så er det egentlig i kærløyga. Det er egentlig kærløyga. Jo. Han vil at så mange som muligt skulle vende om og få at han retta hjärsta. Ja, bodja sitt hjärsta og djeva seg under han, det er det som han vil. Ja, men det som man ser ut i oppenberingen, det er det at ta god byrjar at uthedla sånne skjev røyskaler, det er det at de spotta og bare møyr. Ja, og det er det at ta menneskene kommer her til at den er spilt, ta er hun spilt. Ta er hun spilt. Ja. Så sier han i vers 16, Thou therefore gird up thy loins and arise and speak unto them all that I command thee. Be not dismayed at their faces, lest I confound thee before them. Og så jeg har sagt det før, Jeremia byrjar bia for seg fyra som falsk noen. Ja, Jeremia byrjar bia for dem og Herren han vil slett ikke høre hans bønn for dem, nei. Jeremia 6:16 ja. Jeg fra vers 11. Is this house, which is called by my name, become a den of robbers in your eyes? Behold, even I have seen it, saith the Lord. Herren søndans blindur tid. Nei. Den øyelig større pastor av kristendom, det er også som bare fungerer som en bankje. Det fungerer som en bankje. Ja. Det dreier seg bare om penger. Det er ikke så at man sier bare, nu får jeg ha en innsamling, og så får jeg spanna rundt, og det som kommer inn til så bare til. Nei. Man stender i et kvarter og tåsar om, og gjør lyfter om til, jo mer du gjør, jo rykar for å bli at fire. At nekka humbuk
og svans. Det akkurat hva det er. Jeg har ånka virring for jeg snær. Oi. Hadde det triks til å få folk at gjøre mer. Og Janna. Så sånn som gjør på det før. Ja. But go ye now unto my place which is in Shiloh, where I set my name at the first, and see what I did to it for the wickedness of my people Israel. And now, because ye have done all these works, saith the Lord, and I spake unto you, rising up early and speaking, but ye heard not, and I called you, but ye answered not. God hei kalla deg, og kalla deg, og kalla deg. Giv sendte på, og giv avværingar, og så videre. Men det lurt av det ikke. Ja, så sier han, therefore will I do unto this house, which is called by my name, wherein ye trust, and unto the place which I gave to you and to your fathers, as I have done to Shiloh. Det samme som han har gjort ved Shiloh, derfor han har gjort ved dette huset. Israels hus. Ja, han er dømt da. And I will cast you out of my sight, as I have cast out all your brethren, even the whole seed of Ephraim. Therefore, pray not thou for this people. It should be eftir faction, neither lift up cry nor prayer for them, neither make intercession to me, for I will not hear thee. Jeg vil ikke høre det. Jeremia ikke be eftir faction. Tala det som jeg har givet der. Det som jeg har givet der at boa, sita, det skal høre avværingene her. Til Herren er avrått, Herren er avgjørst, at han for å døme falsk. Det er det. Det er akkurat det. Romerbrev 2 fra 4. Etla vanvirur stura rykdømmanar av gøsku hansara og iverbærni og lengmøu. Og vitandi at gøska Guds løyer til omvendingar, God røyner vi øren årene løyer til omvendingar vi sin gøsku. Men etter harseme tøynun og harseme tøyni og omvendelige hjärsta gøymer tu der sjálvan nir fire vrøye og i møte degnen av vrøye og oppenbering av rattvisa dømme Guds. Hvor rinda vil til kvarsmanns samsvend vi gjerir hans. Ikke? God røyner at få menneskene vende vi sine gøsku, sine nøye og gøsku, og iverbærni og lengmøu. Men det gjør hjørsten i hør, og det vil ikke vende til å ha et avomvendelig hjørsta, og det gjør til at de gøyma seg selv og 9-4. Hva er 9-4? Jo, til noe som lagrast opp. Det lagrast opp vrøye. Og i møte det er noen vrøye, altså det skal komme vi øren, og en vrøye når det er. Og jo langere det ikke vende jo herre det gjør sitt hjerte, mer vrøye vil lagre opp til å være åpenbæra. Ja, og åpenbæring av rattvisa dømme Guds. Hvor rinda vil til kvarsmanns samsværende vi gjerir hans. Du farst det som du hever så. Du farst det som du be i øren åren. Hans er firegjeving så nær til høyre Guds år. Førja folk høyre nu alt Guds år til dømstjøkken lintena. Ja, her er nekvar utmerska sendingar, kjolt man nek bras òsne. Halt og myndelig nek bras. Men altså Guds år kjem så ut, så eller så. Og folk hever ångan skyldning. Føringar hever ångan skyldning. Oi. Særlig ikke mot atterlig. Jeg vet ikke hvordan jeg vet om den aller yngste nu. Ångan skyldning. Nei. Det eldre atterlig hever alt harst Guds år som veit ikke kvært. Det vekser ut jøkken øyren i Adamen. Men åpenbart er det ikke norsk i hjärsta, så øyla nekvun. Ja, så øyla nekvun. Føringar har vært i sundagsskola, så har det finnst til prest, og så har det finnst katekismus, og så har det finnst bibelkommisjonsgave, og så har det vært i kyrkjo under 4-5 år, minimum, alt sitt liv,
Och så här var det ditt nu datten, vill du möter av till. Ja. Och så har jag det Guds år i morgonlästron och ditt nu datten ut och möter alla sök och alla stan. Och det är Guds år till höra. Det är Guds år till höra. Ja. Alltså det är avväringar från Gud. Självt om det är bara tøyngarna vi har haft är äckliga föjlande i manglande. Så är det näkre prickar i här som vänder att han vid. Så absolut. Ja. Sannlögarna är kommit fram. Självt om bøgen har varit manglande. Nu kommer han fotla bøgen. Han är föjlande, är manglande bøgen. Kanske inte 100% perfekt än. Men det är för att bliva. Halleluja. Ja. Så att det är om att Jesus tömte alla Guds röje nu bara gaska efter till önkvän ävenvändan som lever i sin syndon till sannhet. Till släcke sannhet. Till han som släcke vänder om och fortsätter i sin syndon. Han lagrar upp, han går med ny fyra vröje och vröje. Guds vröje hanker upp i över myskursins, ävlutensins bötnon. Hon hanker här som en bjälkur som är lukka via bresta. Ja. Hon hanker tjukt, hon hanker tungt Guds vröje upp i över syndaren som i det och jag är atlasara färdig ur marsche och färdig att berätta sig såna upp med det gode att man atlar att för att läsgeva och lovgeva fyra så det mitt skon synden. Jag ska garantera att det kommer fyra att ta för att bli gjort. Tog jag ta i högste med över landsins och högste med över i huvudstad i landsins bajer till kurserna såna gay pride humbug festival standa fram och valsignata. Ja, vi tabla spurt tar kunna vara talsmän, alltså talare och asen här och välja ta. Ja, det ska legera. Och det har alltid att vara gott. Det har alltid att vara kärlös. Det är anstitcheligt. Det ögnaste rätta i världen, när hatta kan inte göra, hatt för tjärst. Ta vita då väl. Hvis du har haft en ordentlig mamma, och råkning vi att Berg Hein Mortensen och Kalle Johansen har haft ett ädla ommo, ett onkran. Tar vita väl, men tar av härsut hjärsta. Tar av vast satan. Du kan ta det här va? Jag lär inte köpa ett ju sida. Ja. Tar av allt satan. Och Guds kålande vröj hanker iver slöjkon falkon. Guds vröj alltså. Guds vröj. Ja. Och ja, så kan du säga kvart hus och vröj. Kvart hus så. Jag är i upp öster. Indignerad som man säger. Iver stövna. For hunden förjar är flott, förjar ryknar av söran till så gärna var 15 år gammal alltså. Helt kolossalt. Och det räcker inte den rätta vägen, det räcker så fullkomligt att han får kärsta vägen. Purasta. Folk blir en skojtbort i hötten. Fullkomligt lost. Hvis du spyrs med. Purasta. Lojaren är rinkast. Purasta. Det var greit i hötten hon. Då spyr jag bara efter jag för att lösa sig bäst. Vad vi fällt tjäva? Det var anka sannföring om rätt eller ränkt. Självt där vita. Det var alla forsktrader till att vita, men tar avnokta. Tar vänta du bättre det. Tar vänta gode bättre. Jag tar välja satan. Att det är satanister. Ja. Så säger det, är satanister? Alltså, jag var kyrkja av alla så gött. Jag sa det sådana bispen. Så var sikna. Det är inte värst. Det är inte kristner, det är inte kristet land. Jag ger flöjt för dessa kyrkorna. Jag ger flöjt för den clownen som kallar sig bisp i det. Det säger bara akkurat som Ja. Ett falskt flöjt. Ett falskt flöjt. Han är clowner. Ja. Nu då är mer och mer att skilja hur Jesus säger
at han som ikke til vårt. Altså krøven til at du skal fære fra øtlen og fylke honom. Takka krossen opp og fylke honom. Og gjerst du ikke til, så det ikke honom verdur, altså. Han vil hava høyl hjersta etterfylkjarar. Edla sier han bare, vårt skvett, droppa det bare, altså. Ja. Edla kan bare droppa det. Nei, det er jo så vel å sitte at hvis jeg har haft et bankalån på 2 millioner og måtte sløyja hver peripol for å kunne eksistere hva jeg gjør, måtte være så smøyken og så sløyken, så jeg ikke kunne tant Jesu, så jeg slett ikke kunne sagt sannløygan utvige, bønt fram vid peripol og han sier, slett ikke kunne gjørst det. Nei, det blir slett til. Så jeg har elsket det. Men i det har vi ikke. Jeg har ikke bankalån. Jeg har vel piklet bilalån, noen 20.000 som vil livet om et halvt år. Og til det. Jeg har ikke hus kjøpt meg. Konar rundt der. Og jeg har ikke. Og hva skal til flere flikvann klare vi? Bibelen min åkn. Herren min åkn, sjalvor. Heilig anden mun. Og ryker. Ryker enn Kalle Johansen og Mortensen sammanlagt. Ryker enn tar sammanlagt. Ja. Det sier akkurat som Og skal farger gjeras til sodomi, så de ryker enn farger. Vi atlar sin skuld. Tvatl, ungen øyenekka. Til nekker fire menn som øyenekka. Hva nytta det? Til ikke verst. Ikke verst. Tar som øyenekka, tar jeg bare hovedpunnet av det. Tar jeg hovedpunnet av det. Ja. Han som ikke teker krosshøyne opp daglig og fylger meg etter, men ikke verdyr. Lær meg lykke hetta, lær meg lykke, jeg kan kjøpe meg et par av oksen, lær meg for å røyne der. Nei, vær vekk. Pappa må bort med deg, lær meg for å gjøre han. Lær deg gjøre som deg, sier Jesus. Ikke hukse om at det er, for du bor og tror ikke. Ja. Og han som legger håndsyn av plekven, og lyder etter om seg, han ikke egnet til kongadømmens gods. Det nemlig at det det 100% eller ikke. Jesus en kontanter med over to. Og en rattelig bort framligur kontanter med over. Japp. Til hva han Ja. Farger så luyte saman rotta samfellet. Han luyte skiten dunnuhiler farger, hva farger Jeg ikke har bo i Osland i 6 år og i Hetland i 5 år, så slett ikke tåra til som tåre. Jeg har vært 8 år hendt dunnuhiler nere på en. Jeg vet at heimeren større enn luttle skitten hiler nere på en. Titt. Jeg vet at han større enn det her. Og jeg synes ikke at han er dummet her. Ja. Det nemlig at det var sikna. Og vi må den andans egen røyne i Atlantia så ikke avunløykans perspektiv. Eller ikke pett jo hva hente på en her nu. Det den avgjørende spurningen nu i 41 år jeg har langt å ete helsten av kakene. Vel og vilja. Blev vi fors og blev vi gammal. Jeg kan godt dodja mitt i trusjen. Eller jeg kan godt dodja det, altså. Nu sier jeg bare så. Jeg langt å ete helsten av kakene. Nei, nu satser jeg på at det avgjør 100%, 102,5% skal jeg si der, hvis ikke mer. Og så spurningen noen år at hva strendet ta etter. Ta skal søren dans som jeg også stand etter. Og lever vi med liv for Jesus, så stender også etter. Vi avgjør videre, 100%. Vi avgjør løn. Ikke som til muslimen vi 2,5 jomfrikven oppe i himmelen så humbok og bras.
Att inte vi sannlöjgarna gera. Att det också tar att funnit på. Ja. Men, har man till Jesus, ja. Och i himlen, ja. Och akkurat som det ständer i uppenberingen vi guldgötton och lufsins och trön och gods änglarna är här svalnar så att de dig som har lidit Jesus är här och Johannes 14:2 och i färgsmunds hus är det många rykmanshus many mansions. En mansion är en villa. Är en villa uppe i himlen. Utbetalt. Hon kostar inte bara 2,5 miljoner. Det ska suggera att hon kostar 20. Hon kan inte geras upp på pengarna en gång. Och en sluka få allt som trycker Jesus. En villa. Först tomma sjönvarp till. Ja. Kan se att du kan. Inte svans. Nej. Tändrar man här så är det runt. Kan du garantera det kun. Halleluja. Det är så som jag vill ha det. Kvörste morla minne. Satan kan öja Hollywood. Satan kan öja kringvarpe. Hvis det atlas är rätt. Blir vi spudja svans ut som det gera. Jag ger inte en flygvande omfritt för dig. Inte en tan öjnasta. Det stinka. Jag säger det stinka roligt. Det går att göra. Ja. Det där. Men det ska få fria gänga görne för mina skyld. Det ska inte göra dem näka som helst. Men det stinka. Ja. Folk säger vi med att för äggusligur, för ramligur och ditten och datten. Och jag känner till falskene till folk som omgående hade funnit på att sagt 8 klov i år. Och det gör det helt inte. Jag säger det bara bort vitta in i egen jorden. Det tog så bara om tycker egna skinn. Det tog så om att varva att tycker egna navn. Det är egentligen också om att vara välsatt i manna egen. Det klintra en människans ticknar stia och det är det ögnaste att det gör. Ja. Till henne gode og gjør omkring feiler etter ved noen ja, så må du bare køyre det på min råkning så må det bare komme på min råkning ja men jeg var bare til at høyre noen ting det skulle folk det skulle avværast det er ikke pett jo så det så jeg har slett at det gjør noen mening at standa som en pibrande gjeldinge og en pibrande gjeldinge og en pibrande humanissa som under valde av konon og en konefolk av mannhøyt konefolk av pastorer tvåst männen undergivner henne hvordan skulle det kunne være nekker menn for slett ikke menn nei gjeldingar skandlar Oisni andalia. Du tar undergivner av en kono andalia. Og det er ikke bibelst. Det er ikke bibelst. Pastoren og en møgnøyd skal være mævor. Alt eldstarai skal en møgnøyd skulle være menn. Tar som lærere og en møgnøyd skulle være menn. Og så videre. Egentlig skulle konar 10 en møgnøyd. Hvis du har nærkere viring for Guds åre. Men det er jo ganske slett ikke. Så får jeg ikke gjort der. Men jeg var jo bare til at jeg har vi akkurat rettlyst Nehemia. Nehemia var en god som jeg var om det vilja det til øy. Om det vilja det til øy. Jeremia var vakter av god i øyene er tog her som murar Jerusalem som var fallner. Han var skontjare kongs i Babylon. God byrjar vetchansar hjärsta kan man säga. Og han fær så farløyve fra Konche affæra til Jerusalem og begynner bygge opp at murene. Og han stend så 4 i arbeidene her. Han var ikke noen nissa. Nei. Han var søren dans som ikke noen nissa. Og han ber anka konefolk spjød komme og hjelpe seg. Nei. Da kunne han søren dans som tekka seg av sjølvor.
Ja. Og så börjar jøder å komme atter til Jerusalem, ta et litt ved muren, og folk kan flytte inn i muren, inn om muren atter. Og så skulle det høre her, hvis det doa engst, til råkne vi til doa. Men det skulle vi alltid få høre det. Jeremia 13 fra 23. In those days also saw I Jews that had married wives of Ashdod, of Ammon, and of Moab. And their children spake half in the speech of Ashdod, and could not speak in the Jews' language, but according to the language of each people. Detta folk hei blanda seg vi høytningafolk, til og med Guds bovun, og tar av bøten doddu ikke en gang hebraist. Det tar så høytningamal, og kom atter til Jerusalem. Ja. Hadde ikke helt Guds bov, at de ikke skulle blanda seg vi høytningafolkene. Nei, de skulle ikke giftast vi fremmedum konum. Så stender vers 25, and I contended with them, I struttest with dem, and cursed them, forbanna I dem, and smote certain of them, I slew av seg av dem, søren dansume, and plucked off their hair, og sløyt av hårtorra. Ja. Hvor gjør det han til? Han var temmelig indigneret over Ivris her lorstendaner, som ikke øtta hos god. Ja. Høylav øye, høylav vrøye, og han stod ut til ratta. Ta gjør det han så søren dansume. Hinner hadde du ikke forsværa seg vi. Så skulle du bare tenke å vende om, og ikke anna. Her var ikke snakk om. Ja. And made them swear by God, saying, Ye shall not give your daughters and your sons, nor take their daughters unto your sons or yourselves, or for yourselves. Did not Solomon, king of Israel, sin by these things? Han minner då Solomon. Han var veldiga kongen som synda i. Tog seg fullt av høytningakonen, døtter faraos og ditten og datten, og det var hon som talte han. Fikk han at tilbya Baalim, Baalanar, og fikk han at venda seg bort fra herren. Ja. Minnast ikke det, sier han altså. Men poenget er det, ikke at han gjør vitt, han forbanna der. Og han slær der og sløyder her i avdagen. Så er en dansume. Ja. For skulle du paven dansume forstanda hvordan alvorlig det er. Han stod ikke her ved krossa om bøynen og pipra i. Nei. Han er ved øren givet seg sjálvan fyrir Guds søk. Givet sitt navn fyrir Guds søk. Det forstender ånden i det. Ånden, det bær hoksen til egna hampelgjøyt. Bær hoksen til egna skinn. Til velorjakka. Og til egna kronu. Jeg halser ikke til det var nekka kronu hvis det er på andre måten. Jeg synes ikke onga kronu oppi atikon. Nei. Onga kronu. Søren dansume. Ja. Paulus, ta han tala i øynafyrna, ta mot deg med over i møte som et Elimas. Paulus gjør det han blinda. Ikke Paulus, men Heilig Anden gjør Paulus gjør det han blinda. Hva gjør de Heilig Anden vi teipa i Ananias og Safiro? Heilig Anden drep deg. Oppa stegi, tei døyju. Og Peter tala i året. Peter var ikke humanissa dit. Stod kjær og krossa om bøynen og pipra i. Kventlasligur, gjeldinge. Nei, paven dansume. Han hei til i andan som Nehemia ta hei i sunne nevun. Han slautar, rått i hari avdagen. Det sier slett ikke vi skulle gjøre, men vi skulle søren dansume være rattvis. Vi skulle søren dansume standa ut i ratta. 100%. Ja, så 120%. Ja. Det skulle vi gjøre. Det fløyte ja. Jeg gjør vi en lorst for det hampel i høyt til enda tøyer utvattnet av kristne. Det er nekka saltlest pakk som herren kommer å blekke ut. Og til man vil trakka under føtter kan du bare tikkum fortelja hvis du ikke får tikkum salt. Salt! Ja. Dundrande salt. Lett oss så fløyte etter oi. Lett oss så fløyte etter oi. Ja.
Faktisk minnes jeg øyne fra det var 2006. Jeg vil møte i omstående, til mye sier hva det var. Og mer fire kom at møgnøyden var bra gjørt for en bankje. Mer fire kom møte bare som en sirkus, en framførsla, en show. Og det var rævlen jeg gjørs på 7-2, nå skulle vi gjøre tutsjent, og møyren til. Og hos år var minnelota. Ja. Godværslegste steder vi gjør en åren. Det var bare et show. Og så akkurat om sommertøy så sa jeg også at man skulle hava clownar og jiglarar og hvert var det. Og til samme husen nå. Clownar, jiglarar og rockorkester som suttje ut som til skriven upp i helvete. Jeg skrev et land om Jesus. Og ditt nå datten. Og jeg får så oppsøkte pastoren, hukte han banken i egene og sier ikke gjøre husfærsmunds til en bank og et sirkus. Ja. Og jeg kjelte han av oss intur. Og så at han av, du var ikke så vidt mennesker er. Vi tar okker ekne sal, og vi kunne få samvetskubit, gjør det noe rett, har vi noe rett til dette her, har vi ennå ditt noe datten, kan jeg gjøre at jeg må ha pastor, og jeg må bodja seg fyrir, og slikka støve fyrir. Halda folk, nøy, humbuk og svans. Det skal fortelle deg hva det hendte. Jeg tjekk visen her, avfri noen, jeg kan se en hjärsta på inno, avsen her, en tvordere at han har. Men så føler det søtja god. Herre, vis du meg at her? Vis meg hvordan du sagt du på at her? Hvordan dømer du i sånn her? Og vet du hva hendte? Her som er be, Herren gav meg, altså jeg åpnet bare bøyplene, kjente det så løsne, Herren, nå får Herren gjøre meg nekka. Det fikk jeg fra andan at jeg skulle bare åpne bøyplene. Og jeg åpnet bøyplene, og vet du hva det kom ned da? Akkurat det som les 4. Janne om Nehemia. Om Nehemia. Heile øye og heile rattvise. Som leier sin egna hals nyer, sin egna navn. Og beist lau og røyte. Og forbanna i folk. Hverskje mordla minne, ja, det skulle paven danse med øttas god, hvis det takk hans navn i tunko, og kalla det kun hans møgnhøyd. Det fløyte, ja. Ja, det fløyte, ja. Ja, det sier det fløyte, ja. Så kunne du dreie med jøkken kosten. De kunne krossfesta meg, opp og nyer. De kunne henge med golkan, eller kvært det, de kunne likva meg ut, og si at er det ditt under datten. Gjør så vel. Take your pick. Men er det ikke sannhet som du sier, så kommer du til å betale for hvert år. Og er det sannhet som jeg sier, så er det rettvist. Det er ikke for kjærst å si noe hvis det er sannhet. Selv om det er en oppi heilig sannhet. Tema folk for paven hva er forstand i det. Det forstander folk slett ikke. Nå er det ikke positivt. Hatt det er det humanistiske. Hatt det dundrande falskt. Og at det gjør til at ånden kan tåle nekra rattløying. Du er ikke positivt. Du er ikke for gode. Jeg føler meg ikke oppbygdan av det. Ta i det egentlig til øynest som folk ikke trånger til det er til å sparske revne. Og et sparske revne og en flonching og en hånd så pladask framan og andalies her altså. Andalies er snatch og slett som man for å gjøre folk ikke fysisk vold, det røver ikke. Men folk trånger til at så ruskast til i andan. Ruskast til i andan. Folk er djupt sovande. Det er akkurat hva det er. Djupt sovande og i humanismen. Det er satt nir i niddelhals og i humanisten. Og i humanismo. Tålseme og jævlighet. At det er alt satans evia som skriver seg opp i helvete. Det er alt som kristendom å gjøre. At det er hekla røyer dette. Akkurat hva det er.
Det är vad det är. Ja. Min bibel säger det att vi skulle åka till motlutlo. Och använda det och flytta det ju. Ja, man åker inte till att flytta det ju. Man använder det. Vad det är att flytta det ju, det är att vara oskicklig. Det är inte gänga rätt. Inte göra det som rätt är. Det är att vara flytta det ju. Ja. Det skulle du använda. Det vill inte göra det. Nej, det är inte positivt för det kom. Det är inte jävligt. Satan kan skojna sig ner i helvete och sin jävlighet. Att det är inte Guds sätt att göra. Amen.